plocka in en epa traktorn. Hur långt blir det håll igång? Alltså jag tycker det är friheten. Man slipper föräldrarna. Kan komma ut och åka själv vart man vill. Behöver inte vara bunden till föräldrarna hela tiden. Hur jag sa ha betalt. Hur jag sa ha betalt. För att de får åka med mig i min epa-traktor. Alla vill ju åka. Är det bara ett rent nöje eller har du också nytta av den? Ja, jag har nytta att ta mig till skolan och till bussen och så vidare. Jag brukar ju skjutsa lillebrorsorna ibland. Och sen är det mycket nöje. Tycker om att skruva med den och så. Ja, när jag blir 18 så säljer jag den. Jag börjar närma mig vanliga bilkörkortet. För han är rätt så användbar på vintern. Det låter rätt mycket här inne. Ja, han är inte ljudisolerad den här. Eftersom den är en liten äldre modell av. Vad säger dina föräldrar om att du har en epa? Ja, farsan är ju rätt så positiv. För han har ju alltid velat haft den och är bilintresserad. Fast morsan inte lika positiv om det, för hon tycker inte om bilar överhuvudtaget. Är det här raggarnas juniorklass? Ja, man får väl säga. Siktar du på att bli raggare? Nej, lite halvt, nej.